De som har gått in i pensionsåldern under året är Hjalmar Johansson, Alf Lindström, Veine Einarsson och Aina Johansson. De två förstnämnda tror jag finns med i salen här vad jag förstår. Kan vi be att de kommer fram? Säga ett riktigt varmt tack till er alla 1993 och era insatser under det året. Jag vill också skicka med en hälsning hem till era familjer och era anhöriga och önska er alla en riktigt god jul. Och välkomna åter till januari. Tack så mycket.